Nu står det marmelad på schemat. Och det är fortfarande sötma och syra som vi ska jobba med. Och tacksamma är ju citrusfrukterna av olika slag. Speciellt apelsin och citroner. Och när det är, för det är de som bjuder på den här härliga syran. Däremot när vi kommer över till de här clementiner och mandarinsorterna, de är ganska söta i sitt slag. Särskilt vissa sorter. Och det kan bli väldigt god marmelad på dem också, men då kräver de nästan en liten tillsats av citron för att de ska få blomma ut och få fram sin speciella smak. En annan liten trevlig citrusfrukt är de här kumquats. De är jätteläckra att skiva och koka till marmelad och smaksätta till exempel med kardemumma. Det blir en väldigt fin marmeladhistoria. Jag tänkte ta morötter till min marmelad. Och det är de som kommer att få stå för sötman, helt enkelt. Och sen ska jag då använda mig av citronen som kommer att få stå för syran. Och de river jag, och vill jag så kan jag naturligtvis använda rivskivan på matberedaren. Eller så står jag och river för hand. Men det är bara det att jag väljer den fina skivan, för jag vill att det här rivet ska ha den här lite fina. Det får inte vara grova morotsbitar, utan det ska vara det här lite fina. Och det är då den ger ifrån sig också. Moroten ger ifrån sig sockret riktigt ordentligt. Marmelad av den här typen kan man ju smaksätta på olika sätt. En liten krydda som är trevlig, det är kardemumma. Och då ska det gärna vara hela kärnor som man lägger i marmeladen. Det passar utmärkt till just morot och apelsiner. Lite modernare varianter är basilika. Och då lägger ni ner dem ganska grovt. Och i precis när marmeladen är färdigkokt, så att de får ett litet uppkok. Ja, när det gäller kryddning till marmelader så kan man nästan ta vad som helst egentligen. Det är bara att låta fantasin leka. Och då ska jag ta morotsrivet och lägga i kastrullen. Så där. Och sen ska vi blanda det med riv av citroner. Och vi ska också använda saften. Och då tycker jag det faktiskt är ganska så bekvämt att riva citronerna direkt ner i grytan. Och när man river citron så är det faktiskt, det gäller alla citrusfrukter. Ibland kan de ha vansinnigt tjocka skal, men det yttre skalet är alltid tunt. Så du, innan du vet ordet av så är du nere i det vita, och det ska man försöka att undvika. För det smakar inte något gott faktiskt. Nog för det är fibrer, men de är inga roliga fibrer, inte smakrika i alla fall. Och nu kommer själva det här med citronskalet, att vi tar med det. Det är det som ska ge bäskan åt marmeladen. Och då ska vi pressa saften ur citronen. Då ska jag tillsätta vatten. Då ska morötterna koka tills de blir mjuka. Och under tiden så ska jag förvärma burkarna. Marmeladen ska hällas på varma burkar. Enklaste sättet är att placera dem på en långpanna, så många burkar som jag vill ha. Och göra det i ugnen. 100 grader och kanske bara 5 minuter. Mitt marmeladkok börjar bli färdigt, och det är dags att tillsätta socker. Jag använder syltsocker. Det innehåller dessutom pektin som kommer att göra att marmeladen kommer att stillna och gör att jag kan koka marmeladen på 5 minuter. Nu ska marmeladen koka i 5 minuter. Och under tiden
så tar jag fram mina burkar. Tack vare att jag har haft burkarna i ugnen så, och de är varma, så är risken att de ska spricka väldigt lite när jag nu fyller på den varma marmeladen. Så känner det ett syfte till. Burkarna blir desinficerade också. Då skummar jag marmeladen lite ordentligt. För det här skummet som ligger här uppe på ser man faktiskt ganska tydligt att det är nog något som inte är så särskilt gott. Och det är det inte heller. Det är nästan som äggviteämnen och skinn kan man säga som bildas. Och man ska akta sig för att röra ner i marmeladen. Utan jag försöker att skumma av det mesta utav det. Så där, då är det färdigt att fylla på. Så där, nu är min marmelad klar. En perfekt kombination mellan sötma och syrlighet som citron och morötter bjuder på.